kidnapped. Steve is called jongens. Får jag logga en typ? Vad fan är det? Vi ska ta den här vanliga kroppen. Gratis Stig sa innan den här turneringen att han bara skulle köra Falco eller Mark eller Palutena, men han verkar köra Falco idag igen. Ingen kommentator tiltar spelarna nu, kom igen då. Nice. Sticker till Falco. Falco har inte mycket approaches mot Game & Watch. Nej. Reverse Turtle kan täcka de flesta Falcos approaches. Man handlar ju inte bucket av många lasers med tanke på att stiga andra. Oh! Commentator's curse, okej. Okay. Men. Han har börjat använda laser då, hur då? Forward är inte mycket bra space mot Falco. Eftersom om Falco ska approacha så kommer det förmodligen vara en aerial. Ja, men jag fattar inte hur man... hur man punchar hans forward. Game & Watch? Nej, Falco. Falco? Game & Watch? Disjointed hitboxes. Ja. Spacea den, etc. Den är väldigt obvious och har en startup. Startup, ja. Men där var den. Nej, men... Han blir fiskad av hans bacon, så fiskad. Det är ingen shame of Bjergård av cooking. Ingen shame. Den är awesome. Mycket bra confirm. Ja. Så har du fått med upp på B, eller? Keen är väldigt safe. Kanske inte bra att komma till coachen. Vad du menar? Oh, nice back here, måste man ju säga. En av Falcons enda sätt att kunna få reliable KOs. Fisha backers, eller fisha up tills till backers. Game Watch neutral air angles med att den hitboxen blir delayad med den sista. Jo, men som du ser om forward airs inte någonting Falco. Approach av Falcos egna forward air eller ännu värre med back air. Vilket gör att man måste kunna mycket reverse earlier wash med Game & Watch. Den spikar inte va? Så vitt jag vet. Så måste vara direkt på dem. Vilket gör att det blir en väldigt strong read. Men är det något folk kan göra så är det edgeguarden. Forwardaren kan draga ner dig och KO'a dig. Ja. Samtidigt. Den drar ut dig längre mot klassen. Det är ganska jävligt. Extenda hurtboxen in i Keen till en KO. Intressant. Probably missing put that up air. Inte bara att Turtlen har disjoint hitboxas, den clashar väldigt starkt med de flesta attacker. Jag har inte sett en enda bucket den här matchen. Behövs ingen bucket när det inte kommer ut några lasers heller. Så. Vilka då? En sån. Du vet vad det är Rafael då? Du känner honom, det är din kompis. Det var en jämnt match. Den snyggaste Harvey. Det är Stigs down air. Game Watch var lite för aggressiv. Man behöver inte vara, man behöver inte vara aggressiv mot Falco. Det gick bra när han stod still. Men... bara för att Falco kommer in på det en gång så behöver man inte sluta vara defensiv. Herre jävlar.
Här dock. Ja, jag bytte till bord. Stig bryter ut och har en approach överhuvudtaget till att Game & Watch kan faktiskt få en ordentlig bucket. Vad ska King Game få göra nu då? Det är Wolves ser bra ut just nu i alla fall. Game Watch kan byta om. Eftersom Game Watch Edgeguard är också riktigt jävla bra. Så får han ut Wolf ordentligt. Bra reads. Inte kasta in den mot stage. Lite intressant val. Jag tror han försökte kombo med side lead, men är den ens en full combo i Ultimax? Det måste vara ännu lägre procent och förmodligen någon sorts heavy. Så att hitboxen kan connecta. I Smash 4 var det ju true faktiskt typ 35 eller 30. Bucket! Där har vi den. Två gånger till. Fan. Skitbra spacing. Och Stig. Stig har börjat säga något snäll. Ja, typ. Stig som en melee player ska vara riktigt jävla bra på footsies och spacing. Han har så jävla. Cheeky. Kingen tog tillbaka den ganska mycket. Just det, så. Det var en risky sidan av B. Hade ingen mark eller gold. Dock så kan sidan av B fungera bra som en escape tool också eftersom han har väldigt lite recovery frames. Den måste bli readad för att kunna punishas. Vilken då? Både sidan av B bara från neutral. Om man jämnar det som en escape tool. Asså. Det var nära vanligt där. Det är väldigt risky typ. Han borde sluta blanda med unsafe areas. Han tog Wolf. Alldeles för aggressiv som vanligt. Ja. Bara för att man blir comboad så man håller sig lugn. Man måste bara acceptera att så fort du blir träffad runt 11% så är du uppe i 60% mot Wolves combos. Oj! Stig och downloada Kidio H så... Han är tjock nu. Så dags att börja spela lite unorthodox. Den har ingen final hitbox som kan KO'a. Det är bara för att bygga procent. Han sprang ut för långt och dog. För... Är det bästa av 5 eller bästa av 3? För impatient. Med mer tålamod. Fick upp bracket där. Victor! Jag är i kass, men... Victor, bäst av 5 eller 3? Så länge matchen jag tycker bra spelare så är det fem, finns det saker att kommentera om. Det finns alltid saker att kommentera om. Jo, men det är bara att jag är i kass. Ja, men... Så det är därför jag sa att när det är bra spelare så... Konstruktiv, nej. Eller så kan man snacka om fucking karaktär. Why the fuck you do that? Dumbass bitch. Jo. Ja, har man i blodet så. Jag trodde nästan det hade en bild på dig själv som telefonbakgrund. Ja, oh, just det. Dina jävla girlfilter kallas. Fan vad snygg jag var. Fan vad blond jag blev. Nästa match. Han verkar använda laser som Wolf. Betydligt mycket mer än som Falco i alla fall. Wolf's laser vinner ju neutrals automatiskt. Nu
10% decay till 9-8-7%. Jag gillar inte Game & Watch Fair, den känns väldigt dålig. Game & Watch Fair samlas mer till bait och punish. Det är därför man måste vara lite mer tålamodig. Annars, om man vill approacha, så måste det vara att du... Du hardreader att de kommer skulda din approach. Så du forwardar över dem. Och så får du shield pressure. Väldigt stark shield pressure. Men annars är det reverse aerial rush med turtle approach. Lådan. Jag kan gå och kulpa den. Game Watch har inga problem med att gå edgeguard med down air. Behöver baita lite mer med sina moves. Som du ser med platforms på forward där, man kan trigger explosionen direkt. Delicious. Cheeky down tilt. Som tydligen har en air hitbox. Det verkar gå mycket bättre på kundin än en stor skicka. Bli mindre predictable i approaches. Och bara alla tools för att kunna counter de flesta approaches med disjoints, blasters och spacing. Ja, och smashes. Save as. Jo, tilt. Så, men... Behöver mer backer, edge guards. Det är nästan precis samma som Falcons forwarder. Skitbra. Den carrier över dig. Forwarder? Backer. Gamewatch som backer. Falcons forwarder. Den carrier ut dig. Jin spelar mycket mer patient den här gången. Du måste göra det. Du måste ha en jädra bra approach om du ska hoppa på Wolf. Det är mer... mer ballpark av Pichu. Du kunde ha använt backet. Förmodligen väntade för att se vad som skulle hända och men var osäker eftersom bucket måste vara mer, lite mer på health prediction. Men crouchar man så är man skyddad oavsett, så no risk. Man märker att den som... Oh! Nice! Den som har övertaget just den här matchen är ju den som är mest patient. Just nu är ju Stig och Facebook med approaches. Kom igen nu, nej, ut med mig! Inte gälla kasta skitmat. Ja. Där fick man punishen för ingen backer edgeguard. Ja, Sting tog den med 3-0. Ta sin Chad-sip. Jag får trött för att komma till titta märkningar.